أهلا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة السويدية بسهولة. اليوم سنتعرف على الجزء السادس من سلسلة أهم الجمل في اللغة السويدية. هيا بنا. Kan jag få din adress? Kan jag få din adress? Ja visst, här min adress. Ja visst, här min adress. Vad har du för telefonnummer? Vad har du för telefonnummer? Talar du svenska? Talar du svenska? Ja, det gör jag. Ja, det gör jag. Vilka språk talar du? Vilka språk talar du? Vad sa du? Vad sa du? Kan du vara snäll och prata långsammare? Kan du vara snäll och prata långsammare? Vad betyder det? Vad betyder det? Vad säger du? Vad säger du? Ursäkta, vad sa du? Ursäkta, vad sa du? Jag vet inte. Jag vet inte. Jag minns inte. Jag minns inte. Känner du igen mig? Känner du igen mig? Nej, inte riktigt. Nej, inte riktigt. Jag kan inte komma ihåg dig. Jag kan inte komma ihåg dig. Jag har glömt. Jag har glömt. Förstår du? Förstår du? Ja, jag förstår dig. Ja, jag förstår dig.
Jag förstår nästan ingenting. Jag förstår nästan ingenting. Kan du stava det? Kan du stava det? Jag behöver en tolk. Jag behöver en tolk. Kan du skriva det på ett papper? Kan du skriva det på ett papper? Kan jag få det du säger nedskrivet? Kan jag få det du säger nedskrivet? Du sviker mig. Du sviker mig. Det var trevligt att träffa dig. Det var trevligt att träffa dig. Trevligt att träffas. Trevligt att träffas. Jag hör av mig. Jag hör av mig. Hör av dig när du är klar. Hör av dig när du är klar. Säg till när du behöver hjälp. Säg till när du behöver hjälp. Jag önskar er en god jul och ett gott nytt år. Jag önskar er en god jul och ett gott nytt år. God jul önskar jag er. God jul önskar jag er. Lycka till. Lycka till. Trevlig resa. Trevlig resa. Trevlig helg. Trevlig helg. Glad sommar. Glad sommar. Trevlig sommar. Trevlig sommar. Välkommen. Välkommen. Välkommen åter. Välkommen åter. Ni är välkomna.
Ni är välkomna. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.